Hej! Idag ska jag förbereda vårt växthus för vintern. Jag kommer också ge er alla våra praktiska skötselråd för tunnelväxthusen så att du kan hålla dig i toppskikt året om. Innan vi börjar med själva skötseln så vill jag poängtera hur starka och stabila våra tunnelväxthus verkligen är. De är byggda för att stå emot både vind och snö. Och varje del är noggrant utvald för att ge maximal hållbarhet. Våra växthus är speciellt designade för att stå emot det nordiska klimatet. Med både mycket snö och hårda vindar ibland. Stommen är stark och plasten tål mycket. Men det är viktigt att ta hand om det på rätt sätt. Och det ska vi gå igenom idag. Det är också viktigt att notera att för att garantin ska gälla så måste man följa de här skötselråden. Att ta hand om växthuset på rätt sätt säkerställer att det håller länge och att garantin gäller. Våra växthus är anpassade för olika klimat och olika väderförhållanden. Vare sig du bor i söder där det kan blåsa väldigt mycket som i Skåne till exempel. Eller i norr där det kommer mycket snö. Så är våra växthus byggda för att klara både mycket snö och stormar. Men det finns några specialfall när man kan behöva förbättra sin stomme lite grann. Beroende på vart man bor i landet. Jag ska berätta både mer om snöstötter och vindsäkring lite senare. Det första vi gör är en översyn av stommen och bågarna. Man vill vara säker på att allt är rakt och stabilt. En stor fördel med våra tunnelväxthus är att de är designade för att vara enkla att justera och underhålla. På vintern så kan tjälen få bågarna att röra sig lite. Och det här kan även hända på våren när marken blir mjuk. Men med några enkla justeringar så står växthuset lika stabilt som när det var nybyggt. Enklaste sättet är att stå längs sidan och kontrollera att bågarna är i samma höjd. Det är särskilt viktigt att ingen båge sticker upp ovanför de andra. Eftersom den då kommer trycka på plasten och leda till att det skavs just där. Bågjusteringen är också viktig för att takluckor ska fungera korrekt och inte bli skeva. Om man märker att många bågar sjunker ofta så kan man behöva jobba lite med marken för att undvika att detta händer i framtiden. Till exempel genom att gräva ut lite runt jorden kan man fylla på med ett mer stabilt material som packat grus. Man kan också montera extra plattor på jordankarna om man inte redan har plattor på sina jordankare. Om det bara behövs en liten justering så kan man göra det här i böjen faktiskt. Då kan vi lossa den här, lossa skruvarna, höja bågen lite grann så får vi upp dem som är för låga. Om det är större justeringar så får man jobba ner i marken vid jordankaret. Glöm inte heller att kontrollera tejpningen av bågarna. Om tejpen har lossnat, särskilt vid böjarna där plasten ligger tätt mot stommen, är det viktigt att fästa upp ny tejp. Det här hjälper att förhindra att plasten skadas vid friktion och förlänger dess livslängd. En viktig del av den årliga skötseln är att spänna plasten. Det gör jag genom att helt enkelt lossa klämmorna här uppe vid nocken, liten bit på sidan, dra och sträcka plasten så att den blir bra uppspänd. Det här är lite för slappt, men det här är ganska bra. Mörk bastrumma är liksom ljudet vi letar efter. Jag börjar med att ta av lite av de här bågklämmorna. Det kan vara ganska trögt, men tricket är att ha båda händerna bakom de små läpparna. Så drar jag lite mot mig. Och vips, så har jag av bågklämman. Tack vare vår robusta konstruktion är det här en enkel process som bara behöver göras kanske någon gång per år. Men den är avgörande för att förlänga plastens livslängd och säkerställa att växthuset står stabilt. För att spänna plasten så börjar vi med att lossa några klämmor uppe vid nocken och sedan dra plasten jämnt längst ner mot sidorna. Det bästa är att göra det här när temperaturen ligger runt 15 grader. Eftersom plasten då inte är för stram eller för slapp med tanke på temperaturerna. Mitt i sommaren så får man acceptera att plasten är lite slappare än vad den kommer vara mitt på vintern. Det här är för att alla material rör på sig i förhållande till den temperatur som är uppe. Därför undviker vi också att göra det här på en mycket varm sommardag. Eftersom det då finns risk för att man sträcker plasten för mycket. Om du har rep på ditt växthus, till exempel som på caterpillar eller leva, så passar vi också på att kontrollera repspänningen i samband med att vi spänner plasten. Våra växthus är byggda för att vara flexibla och man kan enkelt fästa olika saker på stommen. Idag ska jag visa på fyra olika sätt att fästa saker med dörrfästen, T82-klämmor, självborrande långa skruv och sadlar med hörnfästen. Att kunna fästa saker i stommen ger jättemånga möjligheter, vilket gör att du kan skräddarsy ditt växthus efter dina behov. Till exempel så kan du bygga ett bord som du fäster in i stommen, sätta upp hyllor eller skapa ett miniväxthus inne i växthuset. Möjligheterna är jättemånga. Dörrfästen, de använder jag för att fästa upp våra snöstöttor. Först placerar jag dörrfästena vid varje båge där snöstöttorna ska sitta och ser till att de är jämnt fördelade.
Jag använder en skruvdragare för att fästa dem säkert i stommen. Då sitter de stadigt och hjälper till att hålla växthuset stabilt om det kommer mycket snö på kort tid och vi inte hinner med att putta av. När fästen är på plats monterar jag själva stöttorna och ser till att de är ordentligt nedtryckta mot marken eller ställer upp stöttan på en trädgårdsplatta. Det här är en T82-klämma. Det är ju samma del som man fäster in de här mellanstagen med. De här är perfekta också egentligen för att fästa upp trä mot stommen. Men idag så ska jag använda dem för att fästa upp klämmor och använda till uppbindning. Jag börjar med att skruva fast en T82-klämma vid varje båge. Sen så trär jag igenom en enkel ståltråd som löper genom hålet på klämman. Den här ståltråden blir perfekt att hänga upp tomatkrokar i. Och just för uppbindning av till exempel tomater eller gurka så är det här ett väldigt smidigt sätt att skapa ett stabilt stöd. Dessa klämmor funkar också bra att fästa upp hyllor med vinkeljärn. Eller göra andra träkonstruktioner mot växthuset. Självborrande långa skruvar använder jag om jag skulle fästa upp längre reglar längs med stommen. Vilket är perfekt om man till exempel vill bygga ett längre bord eller annan stabil konstruktion. Här ser ni när jag skruvar upp en vädringslucka med hjälp av våra självborrande skruv. Sadlar och hörnfästen är ju ett mycket bra val om man ska bygga en sarg ner till på växthuset. Och de är enkla att använda för att fästa in utvändiga reglar. Däremot så är de lite svårare att använda i efterhand för att fästa upp reglar på väggen. Eftersom det alltid blir en del som petar ut mot plasten och då kan skava på den. Vi har ju alltid ett sånt här komplett sortiment av reservdelar och byggdelar om något skulle behövas. De hittar du under monteringsdelar på hemsidan. Till skillnad från andra växthus så är våra växthus enkla att reparera och bygga med om olyckan skulle vara framme. Om plasten skulle gå sönder så är den lätt att byta ut. Och det är både snabbare och billigare och enklare att byta ut plast än att byta trasiga glasrutor eller polykarbonatpaneler. När det kommer till snö så är det viktigt att hålla taket och sidorna fria. Våra tunnelväxthus är designade för att klara upp till 300 kilo snö per båge. Men eftersom det kan vara svårt att veta hur mycket snön ute väger så rekommenderar vi att hålla taket så fritt från snö som möjligt. Snö kan ju väga allt från 40 kilo per kubikmeter upp till 400 kilo per kubikmeter. Och sett över en stor takyta som det kan bli på vissa av våra växthus så kan det bli för tungt för stommen. Så min grundregel är, ligger det mer än 10 cm snö på taket så ut och putta av det. Och bor du på en plats där det ofta kommer mycket snö på kort varsel, det kanske kan snöa 40 cm på en natt, då rekommenderar jag att montera snöstöttor för att det inte ska bli för mycket på samma gång. Om det kommer en storm med namn, till exempel en Gudrun, Ivan, Egon, vad de nu kan heta, så behöver man stormsäkra växthuset. Och det gör man genom att stänga alla luckor och dörrar ordentligt. Använd gärna en planka och sätt över den så att den absolut inte kan blåsa upp. Eller lägg lite tunga jordsäckar både på insidan och på utsidan utav dörren. En uppblåst dörr är den vanligaste orsaken till att vinden tar sig in i växthuset. Och så länge vinden håller sig på utsidan av växthuset så klarar det sig bra. Om du bor på en mycket blåsig plats där det ofta blåser stark storm så rekommenderar jag att du dels köper lite extra vågklämmor till plastmonteringen men också monterar våra vindsäkringsskenor längs med långsidan. Det blir en jättebra förstärkning och en plats till där plasten sitter fast på stommen. Att rengöra växthusplasten är viktigt för att få in maximalt med ljus. Men det kan ju vara svårt att göra nu på hösten när det är kallt. Istället är det nästan ett perfekt vårprojekt. Man tvättar plasten enkelt genom att använda såpa och vatten. Gärna en mjuk borste med lite längre skaft. Det är främst utsidan som brukar behöva skrubbas av. Framförallt om man har, som vi har, lite träd runt växthuset som dreglar lite på plasten. Bra idé är också att rensa ut växthuset redan nu på hösten. Eftersom mögliga plantor kan skapa mer mögel inne i växthuset. Det gör ju också att det blir så roligare att komma igång med den härliga vårodlingen sen. För vårodlingen är ju en av de absolut roligaste tiderna i tunnelväxthuset. Inför vintern så gör vi några sista förberedelser för att växthuset ska klara sig bra under de kallare månaderna. För det första så tar vi in den här megaventcylindern eftersom den inte tål att frysa och kan skadas om temperaturen blir för låg. Det är också bra att tömma och stänga av bevattningssystemet för att undvika att vattnet fryser och orsakar skador på slangar och kopplingar. Och mer än så behöver man inte göra innan vintern. Om det skulle vara så att katastrofen är framme, ett träd faller på tunnelväxthuset, det faller 60 cm snö över en natt eller kommer en sådan storm att plasten lossnar från stommen, så kommer här lite katastroftips. Fokusera på att rädda stommen. Plasten är faktiskt billig, så går det att säkert skära ner plasten. Man går ju aldrig in i ett tunnelväxthus som är nedtyngt såklart. Så skär av plasten så att så mycket snö som möjligt faller av plasten så att vi tar bort vikten från stommen. För det som är dyrt att byta i ett tunnelväxthus är stålstommen. Plasten är ganska billig i jämförelse.
Och detsamma gäller ju om plasten skulle lossna vid en storm. Om det är säkert då att bara ta loss den, antingen skära loss den eller ta bort några klipp så att den flyger av, så gör det. Och skulle det vara så att ett träd faller och någon båge blir skadad, så har ju vi alla reservdelar till våra tonnäverväxthus. Men man behöver inte tänka på att man ska köpa ett helt nytt växthus eller att det är svårt att få tag på några delar. Då har man bara av sig till oss, så hjälper vi er på bästa sätt. Alltså jag älskar ju verkligen våra tonnäverväxthus. Och att kunna odla i det året om är en sån härlig fröjd. Genom att ta hand om växthuset på bästa sätt så ser vi till att det håller även åren framåt. Hoppas du tyckte att den här genomgången var användbar. Om du är intresserad av tunnelväxthus, odling eller hur man tar vara på skörden, så har vi många sådana filmer på vår kanal. Så du kan ju passa på att prenumerera på den. På tal om våren, vill du veta hur vi kan skörda grönsaker här inne redan i mars? Då tycker jag du ska titta på den här filmen som kommer efteråt, länkad här. Tack för att ni hängde med oss idag. Vi syns igen nästa gång. Hej då!